från statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna, på interpellation 305 av Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, ersättningsjobb i Kiruna. Ordet går först till statsrådet Lena Micko. Varsågod. Mattias Karlsson har frågat mig vilka åtgärder jag vidtar för att de 50 ersättningsjobben i Kiruna ska komma till stånd. Bakgrunden är att regeringen i juni 2018 presenterade ett förslag om cirka 120 nya statliga arbetstillfällen i Kiruna för att bidra till att ersätta de arbetstillfällen som skulle försvinna i samband med avvecklingen av Radiotjänst i Kiruna AB. Förslaget gällde ett paket som inbegrep myndigheterna Lantmäteriet, Skatteverket och Statens servicecenter. Vad gäller Lantmäteriet och Skatteverket är dessa etableringar helt eller till stora delar genomförda. Etableringen av Statens servicecenter i Kiruna som föreslogs omfatta cirka 50 arbetstillfällen har dock ännu inte kunnat genomföras. Regeringen har vidtagit flera åtgärder kopplade till ambitionen att etablera ett kontor för Statens servicecenter i Kiruna. Statens servicecenter fick i juni 2018 i uppdrag att förbereda en lokalisering av delar av sin verksamhet i Kiruna. Med anledning av uppdraget lämnade Statens servicecenter i november 2018 respektive februari 2019 två rapporter till regeringen. I rapporterna föreslog Statens servicecenter bland annat att regeringen skulle besluta om att det ska vara obligatoriskt för ytterligare myndigheter med stora produktionsvolymer att ansluta sig till Statens servicecenters ekonomirelaterade tjänster. Myndigheten bedömde att en etablering i Kiruna kräver större ärendevolymer, det vill säga att fler myndigheter använder Statens servicecenters tjänster. I detta fall elektroniska beställnings- och fakturahanteringstjänster. Utan större ärendevolymer skulle en etablering av verksamhet i Kiruna behöva leda till neddragningar i Statens servicecenters verksamheter på andra orter utanför Stockholmsområdet. Finansdepartementet har därefter utarbetat och remitterat en promemoria med förslag till bestämmelser med innebörden att de myndigheter som regeringen genom förordning bestämmer ska vara skyldiga att ansluta sig till Statens servicecenters tjänster för elektronisk beställnings- och fakturahantering. Om detta förslag genomförs bedöms det medföra ett behov för Statens servicecenter att rekrytera cirka 50 årsarbetskrafter som enligt promemorian bör lokaliseras till Kiruna. Remissvaren har kommit in och förslaget bereds nu i regeringskansliet. Jag har nyligen besvarat en skriftlig fråga i det här ämnet från Mattias Karlssons partikamrat Lars Bäckman. I mitt svar till den frågan angav jag att min ambition är att i närtid återkomma med närmare besked i ärendet. Jag kan inte idag här i kammaren närmare precisera tidpunkt eller innebörd av ett sådant besked, men jag försäkrar att det arbetas med frågan och ambitionen om att i närtid återkomma med besked kvarstår. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill börja med att tacka civilministern för svaret. Bakgrunden till den här interpellationsdebatten är ju det löfte som regeringen gav i juni 2018 om ersättningsjobb till Kiruna och sedan den anslagsökning som kammaren här beslutade om när man biföll Moderaterna och Kristdemokraternas gemensamma budgetmotion för 2019. I mitten av november 2018 så fattade vi här i riksdagen beslut om att ersätta radio- och tv-avgiften med en allmän public service-avgift som skulle tas ut via skatten. Beslutet innebar slutet för Radiotjänst i Kiruna som sedan 1988 har drivit in avgiften från alla hushåll som har tv-apparat. Medarbetarna på Radiotjänst har i 30 år sett till att finansieringen av en politisk oberoende public service har fungerat. Det har på sitt sätt hjälpt till att upprätthålla ett fritt och öppet demokratiskt samhälle. Trots tidigare löften och motsatsen fanns det inte med någon finansiering för att kunna ersätta arbetstillfällena på Radiotjänst när den tidigare övergångsregeringen lade fram sin budgetproposition för 2019. Däremot valde riksdagen att bifalla Moderaterna och Kristdemokraternas gemensamma budgetmotion för 2019 där det fanns en anslagsökning till Skatteverket, Lantmäteriet och Statens servicecenter för att dessa myndigheter skulle tillskapa 120
ersättningsjobb i Kiruna. När Radiotjänst i Kiruna slutligen lades ner på nyårsafton för drygt 2 månader sedan saknas ännu 50 av dessa utlovade ersättningsjobb. Lantmäteriet och Skattemyndigheten har uppfyllt eller är på väg att uppfylla sina åtagande. Men när det gäller statens servicecenter har den utlovade nyetableringen i Kiruna ännu inte blivit av. Många ställer sig nu frågan varför tjänsterna inte är tillsatta enligt de utställda löfterna från regeringen då riksdagen har anslagit medlen. I tidningen Kollega, som är unionens medlemstidning, kunde man strax före nyår läsa en intervju med August Tapojärvi, som då var ordförande för unionklubben på Radiotjänst. Han uttalade sig så här i intervjun. Politikerna har inte hållit vad de lovade. Jag får inga klara besked. Vi jobbar på det är det enda svaret jag får när jag kontaktar dem. Vill statsrådet Mikko kommentera synpunkterna omkring att man upplever att regeringen inte har hållit vad man lovat i denna fråga? Statsrådet Lena Mikko, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, först så vill jag verkligen understryka att regeringen menar allvar med sin ambition att presentera ett förslag som innebär fler arbetstillfällen till Kiruna. Det viktiga är att det blir bra, både för Kiruna och för statsförvaltningen. Och jag skulle vilja säga att det är viktigare än att det snabbt kommer fram ett besked. Sen är det ju så att när det gäller statens servicecenter och underlaget för de tjänster det handlar om, så den finansiering som Mattias Karlsson åberopar, det täckte bara en del av den här etableringen. Det handlade om lokaler och utbildningsinsatser, inte för de här jobben. Så fortfarande är det så att det måste finnas ett underlag för att Statens servicecenter ändå ska kunna lokaliseras dit. Och det är precis det här som regeringen arbetar med för tillfället. Tack för det. Interpellanten Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, varsågod. Fru talman, låt mig gå tillbaka till det svar på min interpellation som statsrådet har avlämnat. För det första kan jag tycka att det är väldigt märkligt att regeringen nu väljer att koppla en nyetablering i Kiruna till krav på större ärendevolymer för Statens servicecenters tjänster. Statsrådet anför i sitt svar att utan större ärendevolymer skulle en etablering i Kiruna behöva leda till neddragningar i Statens servicecenters verksamhet på andra orter utanför Stockholmsområdet. För det första så vill jag betona att varken när regeringen gav löftet i juni 2018 om ersättningsjobb eller då riksdagen beslutade om anslagsökningen för budgetåret 2019 så fanns krav på utökade ärendevolymer. Oavsett detta så skulle verksamheten etableras i Kiruna. Jag blev också konfunderad när statsrådet menar att det är verksamheter på orter utanför Stockholmsområdet som skulle behöva göra neddragningar om verksamhet flyttas till Kiruna. Varför är det regeringens önskan att freda verksamheten i Stockholm? Vidare så är det ju också märkligt att om det skulle vara så att ärendevolymer ökar så verkar det inte vara självklart att en nyetablering hamnar i Kiruna. Om ärendevolymerna för Statens servicecenter ökar så att behovet av att nyrekrytera 50 årsarbetskrafter så anför statsrådet i sitt svar att dessa bör lokaliseras till Kiruna. Statsrådet kan väl inte mena bör? Det måste väl vara så att det ska lokaliseras till Kiruna? Tack för det. Statsrådet Lena Mikko, varsågod. Tack, fru talman. Ja, låt mig understryka ett par saker. Det ena är att etableringen av Statens servicecentertjänster till Kiruna handlar om att ett utökad volym för Statens servicecenter. Det innebär att det är myndigheterna som har att tillsammans med Statens servicecenter med det förslag som regeringen kommer att lägga leverera de här. Det är inte från andra verksamheter i Statens servicecenter. Skulle vi göra det då skulle det innebära att vi flyttar jobb ifrån orter som Gävle, Östersund, och det är inte aktuellt att göra det. Utan det beredningen handlar om, det är ju
det som gäller underlag för de här fakturatjänsterna med mer ifrån övriga myndigheter. Det är alltså viktigt att det här är bra, att det finns det här underlaget och att vi kan presentera ett förslag som faktiskt är heltäckande. Och därför så spelar det roll att vi gör en bra beredning på det här och att vi kan presentera fler tjänster till Kiruna som vi har sagt tidigare. Samt att vi också har kunnat se att också en ärendevolym som faktiskt är tillräcklig för att kunna bedriva en verksamhet här. Tack. Tack för det. Och ett avslutande inlägg från interpellanten Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, trots att hoppet är det sista som överger en så börjar jag nu känna en misstro över om regeringen verkligen kommer att leverera de ersättningsjobb som man så högtidligt lovade i juni 2018. När man läser årsredovisningen 2019 för Statens servicecenter så kan man konstatera att man under året hade etablerat verksamhet inom administrativa tjänster i Sollefteå. Inte med ett ord nämnde man om ett eventuellt arbete med att tillskapa verksamhet i Kiruna trots regeringens löfte och riksdagens beslut. Som vän av ordningen kan man fråga sig vad detta beror på. För att söka svaret på detta gick jag in och läste regleringsbrevet för myndigheten för 2019. Och döm om min förvåning så skriver regeringen ingenting om kravet på myndigheten att tillskapa en ny etablering i Kiruna. Det enda man skriver är att de anslagsposten som riksdagen beslutade om, och i det sammanhanget skriver man att anslagsposten får användas för utgifter för att finansiera etableringen. Får användas, inte ska användas. Sedan tänkte jag att man måste väl ändå ha sagt något i regleringsbrevet för innevarande år 2020. Så jag plockade ut det också. Men nej, inte heller i årets regleringsbrev säger regeringen något om krav på myndighet att uppfylla de löften som gavs för drygt 1,5 år sedan. Statsrådet säger i sitt svar att hon lovar återkomma med besked i frågan i närtid. Vad avser statsrådet med närtid? Är det inom några dagar, några veckor, några månader eller inom några år? Tack för det. Och ett avslutande inlägg från statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är Mattias Karlssons egen slutsats att hysa misstro. Jag har inte den misstron. Utan vi arbetar med att se till att det här blir bra. Och det innebär att det ska bli bra för Kiruna, som är utlovat sedan tidigare, och att det är bra för statsförvaltningen. Och Statens servicecenters tjänster, de är avgiftsfinansierade. Och det är viktigt att det här är en beredning som håller hela vägen ut ihop med de myndigheter som det handlar om. Men vi har sagt att vi ska se till att det här blir en bra etablering. Och dessutom så vill jag verkligen igen upprepa att den finansiering som fanns i M- och KD-budgeten, det var bara en del av finansiering för att kunna klara det här. Så att det här krävs en bra analys och en bra beredning för att få fram ett förslag som håller. För att staten och regeringen, vi menar allvar med att se till att det ska finnas en närvaro från myndigheter på olika sätt i hela landet. Och där är Kiruna viktigt. Och jag kan också understryka att vi återkommer i närtid med ett förslag. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 305 av Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, ersättningsjobb till Kiruna är därmed avslutad. Och därmed är